Hejsan hejsan, nu tänkte jag visa mitt smink i en uppdaterad video. Och ja, jag kommer visa sminkbordet också. Men då börjar vi. Här borta har jag då alla mina smycken där. Så här har jag lite armband, parfymer, tofsar och sånt där. Sen här, där borta har jag alla mina nagellack, hårspray, borstar och lite så här random saker. Det är nagelborttagning. Men det är då den här. Denna låda vi ska sikta in oss i just nu. Här har jag då mitt smink. Och detta har jag samlat på mig ett år. Tror jag det kan vara. Då sätter vi igång då. Vi kan börja här. Här har jag min baslåda. Där jag alltid till basen liksom. Till exempel foundation, concealers, puder och så. Och nu kommer jag då plocka ut lite som är favoriter. Det är såklart Roll-On. Roll-On Anti-Dark Concealer. Den tar bort mörka ringar jättebra och så. Och sen ser detta pudret från Mio Dollface Compact Puder i Sand nummer 3. Det funkar verkligen jättebra och sätter hela sminkningen och så. Och så jag har satt 2 stycken foundations. Och den här från L'Oréal Paris, The True Match Foundation, den är lite ljusare så den kan jag använda på vintern. Sen så har jag denna från Gina Tricot, som är i nummer 3 Sandy. Den är lite mörkare så den använder jag på sommaren. Men jag har inte så mycket, jag använder ju saker här, men ja, jag tror jag gillar väldigt mycket av det så jag plockar inte ut så mycket, men... Ja, så den här i har jag alla mina mascaror. Jag tror det är 18 stycken. Det är en del. Men alltså det är för att jag testar många olika mascaror som jag kan tipsa om här på YouTube och så. Min favorit är denna. Extreme Volume Boil Up Mascara. 100% vattenfast från Isadora. Nummer 20 Black. Och den har en jättegrym borste. Och den ger jättemycket volym och så. Sen så har jag också den här Volume Million Lashes Waterproof. Den är helt bedårande. Och sen så till sist. Alltså jag använder väldigt mycket så här vattenfasta mascaror. Den är One by One Volume Express Waterproof. Jag har en brun. Från Collection 2000 heter den. Heter märket. En brun mascara. Brun. Fick jag lite på mig. Den är inte riktigt hunnit använda så jättemycket, men ja, det är bra att ha sådana. Men där är det helt enkelt mina mascaror. Sedan så kanske vi kan ställa oss lite så här faktiskt. Sådär, ja. Se här. Det är säkert bra. Här i så har jag mina eyeliners, kajaler, jag har 2 läpppennor och så. Men då, denna så här är en eyeliner, en vattenfast, glossy eyeliner heter den. Den är från Isadora, den kostar typ 99 kronor, men den funkar jättebra och så. Sen så har jag dessa glitter eyeliner från Viva La Diva, guld och silver, de är verkligen jättetjusiga och jättefina och så. Men jag kommer inte ihåg hur mycket de kostar. Jag har lite kajaler från Gina Tricot, jag har... Från Viva La Diva. En eyeliner kajal kan man säga. Jag har 2 stycken läpppennor. Jag har en en till eyeliner. Jag har en kajalvässare. Ja, jag har lite allt möjligt där i. Men nu drar vi oss till den andra raden. Här har jag de läppbalsamen och så som jag använder mest. Och detta är en tin och en tint, 2 stycken. Vattenmelon och cherry. De fungerar jättebra, återfuktar läpparna och ger lite färg också. Sen så är det en mandarinlippa. Luktar jättebra. Luktar jättegott menar jag, och det är jättebra. Jag har också detta Sprite läppbalsamet. Och det luktar verkligen Sprite. Det är min favoritläsk. Åh, jag kan stå och lukta på den hela dagen. Och sen så också sånt som är Fanta. Luktar också jättegott. Och sen så har jag någon sån här fast i en
sån här, en Fanta i en sån här liten kapsel också. Fast den har jag min necessär i min väska. Jag har lite så här smink på min necessär, liksom. Men ja, sedan så här har jag typ tre paletter. Det är en från typ, jag kommer inte ihåg var den är från. Sen så den är typ från Lumine och den är från Viva La Diva, tror jag. Här har jag alla mina lösögonskuggor och sådana här små paletter. Till exempel från den här Wet n Wild. Jag har så här från Zina Tricot. En från Makeup Store. Jag har också en krämögonskugga bland annat. Jag har lite olika sådana saker från Pierre Rene. Ja, lite allt möjligt. Claudia. Ja, det är typ det. Ja, olika märken liksom. Och sen här i har jag mina läppglass. Jag har allt från tuber, fast att det inte riktigt är en tub faktiskt, ska vi säga. Det ser ut som en tub, fast nej, det är en sån borste. Så det är dåligt att man kan typ trycka ut läppglanset. Men ja, den är jättebra. Jag har från sån här då tuber till sån här, vad det nu heter. Jag kommer inte ihåg vad det heter, men från typ kläm, som man klämmer på och sån här hårda. Sedan har jag har typ så här, från MNY, jag har från Maybelline New York, jag har från Nordic Cap, jag har från lite här tidningar, jag har från Isadora, jag har från Pierre Rene, här är från The Color Workshop, jag har två stycken så här burkläppglans, men de är jättebra så jag har dem där i. Sen har jag typ någon från en tidning igen, jag har från typ läppsyl faktiskt, Lip Plumping Ultra Shine. Ja, jag har lite allt möjligt där faktiskt. Sedan här har jag mina läppstift. Jag gillar läppstift jättemycket för de är jättebra och så. För ja, de är jättebra. Jag älskar läppstift. Jag har många från Lumine, Isadora, jag har från Claudia, jag har från Nordic Care. Jag har från Elf, jag har från Colors, tror jag det heter. Ja, jag har lite allt möjligt här i. Men jag gillar faktiskt läppstift, de är jättebra. Sen här i har jag här bak har jag bara en sån här pop-ups. Sån här palett, sån här barnpalett. Fast jag gillar faktiskt ögonskuggorna, de är jättepigmenterade och sen ser det rouge och så. Fast rouget kan man använda som ögonskugga för det är typ sånt. Ja, men det är det jag har här i. Och så ska jag få in den. Den kan vara lite trög och så. Så, och sen så har jag faktiskt lite i den här lådan. Ja, det har jag. Ja, det har jag faktiskt. Jag ska visa er. Här i har jag lite här. Oj, synte. Så. Här har jag lite så här läppbalsam sånt som jag inte använder. För jag tycker bara att det är helt onödigt att ha i en andra låda. Men här i har jag då till exempel detta typ saker som jag inte är nöjd över. Så här berätta läppsyl typ. Det ska typ vara honung men det är mint luktar det då. Och den är jättestark och jättedålig för mina läppar och så. Det är så här ett läppbalsam då som jag sa. Sen så har jag detta Carmex läppbalsam som jag inte heller är nöjd med. Jag har lite så här saker som jag inte använder direkt och sånt där. Så typ läppbalsam mest här i. Typ min läppbalsamlåda. Och här är då ett läppglans som jag inte riktigt använder. Och sånt där. Och sen så jag bara min nagellåda med typ lite olika. Här har jag bland annat typ mina lösögonfransar. Så här, ja. Singelögonfransar då. Lösnaglar. Jag har lite så här nagellim. Jag har... alltså så här glimsaker man kan sätta på. Detta är egentligen inte mitt smink men ja, det är typ det är så här lite så här penslar, jag har ansiktsmasker och ja. Men sedan har jag också den här 88 paletten som ligger alltid på mitt bord för där finns alla färgerna i både det finns skimriga, det finns matta, det finns bruna. Det finns färgglada. Ni ser det. Det finns allting där i. Så den är verkligen en stor favorit. Så ni som har börjat med smink och så. Köp en sån här. Den hjälper er så mycket på traven. Och den är verkligen jättebra.
Så den tipsar jag starkt att köpa. Jag köpte min på Tradera på nätet. Och jag är så himla nöjd med det här köpet. Jag sa ju hjälp alltså. Den är så himla bra. Men, ja. Det var den här videon då med mitt smink. Så hoppas att ni är så himla nöjda med den här videon. Lika mycket som jag är. Och jag är väldigt nöjd. Helt enkelt. Men ja, vi hörs helt enkelt. Och ja, hej då!